Ja, men precis. Ja. Du drar inte fart, men den är jättelajt. Jag tror att han inte glider med pinnen. Och det är bara att placera den här. Of the world. Ah, men du råkar ju då? Nej. Ja.
Det är bara en träning att du kollar dina hand. Det brukar vara typ. Jag brukar vara till typ tredje varningen. Ja. Varvet ut från pausen då. Jag tycker det är ganska många här. Jag tycker inte att det är så. Den ska ju sitta tajt, men den sitter och pressar. Nej, det är liksom spännande i verket. Nu kan det vara att, i och med att den också är långt här fram, vi behöver fila bort lite padderingen här bak. Så vi delar fram den. Thank you.
Så att du slår när du reagerar.